Jag får panik. Han är livrädd. Vad tror jag är då? Öppna ett fönster. Nej, jag vill titta på han. Mamma. Du kan öppna ett fönster. Jag tar sig in. Varför är han i sovrummet för? Du måste väcka lampan. Jag får panik. Seriöst, är tyst. Annars går det ifrån. Tyst. Håll käften, går ifrån. Men ska du säga? Tyst, jag sätter upp.